21, 22 skulle utveckla och förenkla. Så ser ni att de har ja, lite bråktal där. Men följer vi reglerna så kommer det gå bra. Så x andra del plus 1 i kvadrat. Så vi följer reglerna. Vi tar kvadraten av det första, alltså x andra del i kvadrat plus 2. Multiplicera med produkten av det första, x i kvadrat, och den andra termen. Plus 1 höjt till 2. Sen multiplicerar vi, eller utvecklar vi, så har vi x i kvadrat. Det är x i kvadrat. Och sen 2 i kvadrat, det är 4. Kom ihåg potensreglerna att även tvåan är också i kvadrat. Alltså inte bara x som är i kvadrat, även 2 är också i kvadrat enligt de potenslagarna som jag har gått igenom. Och sen 2x, 2 gånger x halv är samma sak som x gånger 1, det blir x. Och sen plus 1. Och där är vi klara. Varför det? Därför 2 gånger x är 2x dividerat med 2, då blir det 1x. Jag är klara med det första. Tar vi det andra. Tar vi en annan penna. B. Vad säger den? Och det är en konjugatregel som vi ska använda. 3 minus x är halv. 3 plus x i andra del. I andra del kanske det är bättre. Okej, vad säger den? Den säger så här. Vi tar, multiplicerar med den första. Så har vi 9. Och sen multiplicerar vi den andra. Så har vi negativ. X gånger x, så är x upphöjt till 2. Och sen 2 gånger 2, 4. Nu är vi klara med den. För dig som tycker att det gick så fort så kanske jag gör lite annat här. Regeln säger så här att du ska multiplicera den och den. Det är därför vi fick 9 där. Och sen regeln säger så att du ska multiplicera den och den. Så alltså x gånger x. Och det är x upphöjt till 2. Och sen 2 gånger 2. Och det är 4. Varför minus emellan? Därför negativ x gånger x är negativ. Alltså negativ och positiv. Du har negativ här och du har positiv där. Och det är hela tiden negativ. Det är därför att du fick negativ däremellan.